oavsett om du har din häck som insynsskydd, avgränsning, en vacker fond eller vindskydd, så vill du säkert ha den tät. Och då är det bra att klippa den ofta och lite åt gången. Beroende på vilken häck du har så klipper du den på höjden antingen när den har uppnått önskad höjd eller får du bygga upp den från början. Tujahäcken här, den har en genomgående stam, så den väntar man tills den har fått sin önskade höjd. Då klipper man den. Har man andra häckar så gör man kanske på annat sätt. Är du osäker på just hur du ska göra med din häck så fråga din trädgårdsmästare. Det man kan tänka på när man klipper häcken så här vertikalt är att klippa den lite A-linjeformad för att få maximalt med ljus på alla grenarna, både uppe och nere, för att få en tät häck. För att få en rak linje på häcken så kan du använda dig av ett snöre som du spänner upp, för då får du den raka linjen som du kan ta hjälp av när du klipper den. När man då är färdig med att klippa häcken så står man med den här stora högen av grenar. Och då finns det egentligen bara två alternativ. Antingen så hyr man ett släp och baxar upp alla grenarna där och kör iväg. Eller så investerar man i en sån här kompostkvarn. Och det fiffiga med den är att man lägger i grenarna här och får fina flismaterial som man sen kan lägga under häcken. Så återför man näring till jorden. Jättebra med en sån här kompostkvarn. Ett tips när du är färdig med att ha klippt häcken så tar du och använder till exempel Superclean och sprayar bladet så här. För det löser upp kåda och annat som kan ha fastnat. För tro mig, du vill inte använda en sån här såg efter att ha klippt en granhäck när det är totalt sammanklibbat. Avslutningsvis, sätt batteriet på laddning så har du maskinen laddad och klar till nästa gång du använder den.